sig fin och gott till stadens danspalats. Hon satt med sitt glas vin då det fram till hennes plats. Kom vinglande en gentleman och sa nu dansar vi. Hon svarade försiktigt att hon ville låta bli. Vi känner inte alls varann men det gör ingenting, sa han. Känner inte alls varann men det gör ingenting, sa han. Det är inte så att jag är någon stor musiker, det är jag verkligen inte. Utan det är, men jag, om det är något instrument som jag någorlunda kan få ut någonting av, man säger så, det är gitarr. Och jag får mest energi i låtarna då, tycker jag. Även om man kanske blir mer melodiska och lite mer spännande kanske musikaliskt om man jobbar med synt eller klaviaturinstrument. Nu är jag ju absolut inte så duktig på det, så att det tar mig väldigt tid och det, är mycket, det blir väldigt komponerande. Men jag kan jobba även med det. Men jag fann att jag trivs bättre med gitarr. För då, jag vill liksom att det ska vara någon slags energi eller det ska svänga. Man ska alltså vara svett när man jobbar med, när jag gör musik. När jag svettas riktigt då blir det bra. Du skriver noter också. Ja, jag måste ju. Det kom till också. Jag var tvungen att lära mig det, för det är 15 år sedan jag började med det. Men i början så skrev jag ett noter när jag sjöng in tänker på en kassettbandspelare, så fick då den eventuella pianisten eller kapellmästare ta hand om det. Men det hände sig då någon gång då att den kapellmästaren ibland kunde säga att den här tonen du sjunger finns inte på pianot. Den är mellan de här tangenterna. Och då tänkte jag, får jag skriva noter så att jag vet att de finns?